sjukt blött idag. Så vi får se. Jag lär inte flyga för många gates tror jag, för då lär jag bli väldigt blöt quad. Bästa uppfinningen sen skivat bröd, de här handskarna. Det börjar regna, så man kommer ut lite grann. Vi tar något blip till bara, sen så kommer man hem igen. Trevligt här i Skåne, den årsidan, kom inte hit. Frist! Så kul blev det den lilla stunden. Ösregn och nu snö, vad fan är detta? Ja, ja. Man får glädjas åt det lilla. Fick tränat lite, det kändes faktiskt rätt så bra. Det lilla man fick träna. Over and out.